Nej, men jag tror att göteborgarna är lite mer goa, fattar du? Så här lite, men med goa så menar jag lite mer borta, fattar du? Lite så här. De är men... mer dumma i huvudet. Nu kommer du inte kunna åka hem igen. Ja, men vad fan. Det här klippet kommer inte bli bra, Martin. Nej. Inte om du sitter och säger att göteborgare är helt jävla nej, dumma i huvudet. Inte, absolut inte dumma i huvudet. Nej. Men de är lite sköna bra. Är de som lite mer pårökt, om du förstår vad jag menar? Skulle man kunna säga. Det finns mycket för- och nackdelar med att bo på landet. Och säg en fördel bara. En fördel. Du får ligga med din kusin. Nej, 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 jag skojar bara. Det hände bara en gång.